Shalom, välkomna till ett nytt program med nyheter från Israel. Jag heter Dan Johansson som spelar in det här. Och den här veckan så har Israel firat sin 65:e årsdag. Det var alltså den femte dagen i månaden Iyar, enligt judisk tidräkning 5708. Som det här inföll, det är det som vi då kallar den 14 maj 1948. Och nu har det precis gått 65 år sedan den här dagen, första gången när man firade alltså födelsen av den nya moderna staten Israel. Dagen innan firar man ju alltid de fallna soldaternas dag, Yom HaZikaron. Man minns då alla de över 20 000 soldater och människor som har dödats i kampen för att bevara landet och säkerheten att kunna bo där någorlunda tryggt. Jag läser en nyhet härifrån Jerusalem. Det finns en rörelse i Jerusalem, det är en kvinnorörelse som kallar sig för Murens kvinnor. Israels polis grep 5 judiska kvinnor vid Västra muren igår för att de bar bönesjalar. Något som enligt den ortodoxa judendomen är förbehållet bara för män. Liberala judiska strömningar utmanar sedan länge ortodoxins monopol på ritualer för bön på den heliga platsen. Och politikerna försöker nu hitta en kompromiss. Annars är det ju bara män, vet du, som har varit nere i Israel som bär de här bönesjalarna. Men nu är det en grupp kvinnor som tycker att vi vill också ha sådana här bönesjalar när vi ber. Och den kände judiske parlamentarikern då, Nathan Sharansky, han är chef för den halvstatliga myndigheten Jewish Agency. Han har då gått in och lagt fram ett kompromissförslag. Det skulle ge dem rörelsen Murens kvinnor och andra icke-ortodoxa judar en separat andaktsplats vid muren en bit söderut från dagens mans- och kvinnosida och beläget vid det vi brukar kalla för Robinsons båge. Det ligger nere i den arkeologiska parken, alltså lite söder, du som har varit med muren, och så har du tittat höger söderut. Och en bit ner där, några tiotal meter ner där, har man då sagt att det här skulle kunna vara en bra plats för kvinnor som vill ha bönesjalar på sig för att när de ber. En notering jag fick här på webben från Jerusalem Post, en bloggsida här. När Israel bygger någonting i Jerusalem, då går hela det internationella samhället i taket och alla attackerar Israel. Men, säger man, när Hamas offentligt annonserar att nu ska vi starta en tredje intifada mot Israel. Och då ger då sina skäl för det. Det är ju deras mål då att den judiska staten fullständigt ska upphöra. Då minsann, då finns det inga som helst internationella fördömanden. Det finns ingen i Förenta Nationerna, ingen resolution som förbjuder vad man då planerar. Och det finns ingen palestinsk diplomat som klargör den här frågan och på något vis tar avstånd ifrån den, utan alla står enade i att just inte säga någonting. Så kommer det en tredje intifada, vilket man planerar, så kommer det alltså inte att väcka någon särskild så att säga, uppmärksamhet tydligen. I veckan som gick här har det ju varit väldigt mycket hallå runt den socialdemokratiska partikongressen. Man valde ju alltså en muslim, han hette Omar Mustafa, till något utskott, till något råd, ett förtroendeuppdrag som han skulle få. Och det väckte väldigt många onda känslor. Han har ju kallat hit människor med så att säga, minst sagt suspekt tro på
sina läror, vad de då hotar med att göra med Israel. De har varit homofober, de har varit Israelfientliga och så vidare och så vidare. Och under veckan så eskalerade det här och tvingade Omar Mustafa då att avgå ifrån samtliga uppdrag som han hade och återgå till sin tidigare tjänst då vid en moskén i Stockholm. För en tid sedan, för en vecka, 10 dagar sedan, så läste jag i tidningen Dagen, det var Israels nya ambassadör Isaac Backman. Så han har redan varit ute i hetluften i debatten, och jag tycker det är bra att Israel hörs och syns ute i debatten. Och han säger så här, att Israels image är inte den bästa i Sverige. Ja, det är landets ambassadör medveten om, och han vill förändra den. Speciellt kritisk är han till vissa kristna organisationer som han tycker är ensidigt kritiska till Israel. Ja, det känner vi till. Tyvärr är det ju så, några organisationer som är väldigt kritiska emot Israel. Och han säger så här, det är en kompakt kritik. Många kyrkliga organisationer som har internationellt samarbete i Mellanöstern är otroligt ensidiga. Vi måste kämpa för att till exempel diakonia, att ha med någon som ger ett pro-israeliskt perspektiv när de har gruppresor till vårt land. Det är en kamp. I praktiken kommer det inte ett positivt ord om Israel från dessa organisationer. Nej, det blir väldigt ensidigt pro-palestinskt och på gränsen till Israel fientligt. Jag har mött sådana personer som är oerhört kritiska till Israel men oerhört positiva till palestinierna, vad de då än verkar göra. Men har de inte rätt, säger reporten, att kritisera Israel om de tror att Israel bryter mot de mänskliga rättigheterna? Jo, säger han, alla är tillåtna att kritisera. Vi har sådana röster i Israel också. Alla ska få säga vad de vill. Men när det är så här ensidigt, då är det uppenbart att det inte reflekterar verkligheten. Och ambassadören Isaac Backman, han kommer bland annat att besöka Israels vänners sommarkonferens i Värnamo nu i sommar. Den pågår ju mellan den 27 till 30 juni, alltså sista veckan i juni. Och den var ju förra sommaren större än någonsin, konferensen, och vi tror att den kommer att växa ytterligare nu i sommar. Där kommer ju Stanley Sjöberg, där kommer Hans Weichbrot, där kommer Samuel Minos, Israels ambassadör. Ett flertal kända talare kommer att finnas med där på talarlistan. Jag läser i tidningen Världen idag att man säger att det är en ökad islamisering i Gazas skolor. Till exempel säger man att flickor över 9 år får inte gå i skola tillsammans med pojkar och de bör inte ha manliga lärare. Det här har Hamas, den islamistiska terroristgruppen som regerar på Gazaremsan, beslutat. Skolor som har kontakter med Israel hotas också med hårda straff. En talesperson förklarar för Al-Monitor att lagstiftningen syftar till att fastslå något som tillhör den palestinska kulturen, det palestinska samhällets seder och traditioner, och i tillägg till islams läror kräver könssegregation. Den nya lagen, skriver tidningen, är det senaste tecknet på en ökad islamisering i Gaza med inskränkningar i friheten för flickor och pojkar och kvinnor som är följd. Och människorättsgrupper oroas över utvecklingen. Hamas har tidigare bland annat förbjudit manliga frisörer att klippa kvinnor och försökt tvinga kvinnliga universitetsstudenter att bära slöja. Ett förbud som de tvingades backa ifrån efter enorma protester. I veckan skulle ett FN-arrangerat maratonlopp hållas i Gaza. Men efter att Hamas hade förbjudit kvinnor att delta i loppet så meddelade FN-organet UNRWA att loppet ställs in.
kvinnorättsorganisationer säger att det är fundamentalister som tror att islam säger att kvinnor måste stanna hemma och inte få gå ut utan slöja. De vill att varje del av samhället ska vara under deras kontroll, även det civila samhället. De unga och kvinnorna, säger personen som är direktör vid Women's Affairs Center i Gaza. I en annan artikel vid ett annat tillfälle så läser jag det. Tidningen Dagen säger så här, att enligt lagen så ska pojkar och flickor från och med fjärde klass undervisas i åtskilda skolor. Det finns fyra kristna skolor i Gaza. Och enligt Issa Tarazi, som leder den ekumeniska organisationen i Gaza, så blir skolorna hårt pressade av lagen som börjar gälla nu i september i år. Så det blir ett ännu starkare styr alltså emot befolkningen där nere för att hålla den i ett järngrepp. Så vet jag att Obama har varit och rest i Mellanöstern. Och det intressanta är det han förhandlade fram. Han var bland annat till Egypten. Och där lovade han Morsi och det muslimska brödraskapet $250 miljoner för att bland annat kunna köpa vapen. Han gav den palestinska myndigheten, en terroristorganisation då, $500 miljoner för införskaffande utav vad de behöver. Och efter att ha besökt dem här så är det ju, kan man säga, ett politiskt rävspel. Då åker man vidare till Israel och säger, vi tycker ju att ni borde skaffa er vapen också. För det ser ju inte bra ut nu på de palestinska områdena och Egypten med alla de vapen. Utan ni måste ju också ha någonting och skydda er mot. Och så lovar man då 750 miljoner då för att också Israel skulle kunna väga upp de här 750 miljonerna som Egypten och palestinska myndigheten då har blivit utlovade. Ja, det kan man kalla det är politiskt rävspel på högsta nivå. En tidigare miljöminister i Israel, han heter Gilad Erdan, han har avgått nu och ersatts i den nya regeringskoalitionen. Och lite av det han lyckades med under sin period är intressant men också positivt. Ett kolkraftverk som skulle byggts i Ashkelon, det stoppade han. Varför det? Jo, Israel får ju nu gas utifrån Medelhavet. Han förhindrade också exploatering av flera stränder där man hade tänkt att bygga hotell. Återvinningen av avfall har ökats under hans period. Upprustningen av Kishonfloden, alltså den som mynnar i Haifa och Israeldalen. Där har man genom att gräva en ny flodfåra fått vattnet att lämna den gamla. Och därmed kan man alltså gå in och sanera hela den gamla flodfåran. Och så har man istället där byggt en naturpark, eller ska bygga en naturpark i de trakterna där. Den 31 mars, alltså det är ett par veckor sedan nu, då öppnade man kranarna till den långa gasledningen från Tamarfältet ut i Medelhavet. Det är 5 stycken 5000 meter djupa borrhål som började flöda. Det tog 30 timmar att bara fylla rören, de 150 kilometer långa rörledningarna in till Ashdod innan gasen började flöda där inne. Och nu är det fullt tryck, gasen flödar in ifrån Tamarfältet och kommer att göra att kolkraftverk och liknande skadliga energikällor alltså kan släckas ner på ett bra sätt. Ja, det var lite nyheter från Israel den här veckan. Dan Johansson heter jag. Jag önskar dig shalom och lihitraot.